va a visto le prima condizione la mano e dopo le pochine da fare un cartello va adesso mi rovi da un po' di come è detto e metti in questa roba o come vedi la per democrazia e te metti ma tu la vacuna delle prospettive tu metto la della fighiera e della fighiera di pesticidio processo o solidarietà. Bene, io voglio prima che Federica che i da se a Federica scrive è merito e non si i da risorse da Minsk da programmi oltre or o magari le risorse che ho la pezzina locale monga attività di multa a netti e di altri per grunt a vista di risorse samtidigt är man att i de kommunala riktlinjerna står citat att man ska uppmuntra bildande av flera nya föreningar. Då är frågan hur går det här ihop då? Är det någon som känner sig villig att svara på det? Ja, det kommer vi till rådning. Varsågod Mats. Jag skulle i och för sig vilja säga att Botkyrka är nog en av de kommuner som har satsat mest på föreningsliv och jobbar mest tillsammans med föreningar. Men det är helt riktigt att många föreningar känner att man inte har riktigt de resurser som man skulle vilja ha. Det vill vi försöka ändra på. Vi har skrivit i vårt kommunalpolitiska handlingsprogram att föreningsbidragen ska höjas och att vi ska se till att de kommer till nytta på ett bra sätt för föreningslivet. Det är oerhört viktigt. Detta kräver givetvis att det finns ekonomiska resurser att göra det. Med en fortsatt borgerlig regering så kommer det bli betydligt svårare att klara av det än en rödgrön regering. Jag har redan sagt att jag tycker att det civila samhället, organisationer, ideella organisationer och den sociala ekonomin som man ibland väljer att kalla det måste få bättre förutsättningar att verka och fungera i samhället. Det är det som utgör grunden för varaktig demokrati. Det finns ett program för social ekonomi i Botkyrka kommun som inte riktigt är färdigt, inte riktigt implementerat, men det kommer att ske under den kommande perioden. Det är viktigt att de ideella organisationerna såväl får möjlighet att bedriva sitt ideella arbete som, och på så sätt stärka välfärden, som att bli utförare utav vård och omsorg. De ideella organisationerna kan göra mycket för att höja kvaliteten på vård och omsorg. Får jag en gång be om lite kristna i den högra sidan av lokalen? Det blir mycket diskussioner och det hör inte vad politikerna säger. Varsågod. Tack så mycket. För Socialdemokraternas del så har vi sagt att vi vill ha ett blomstrande föreningsliv. Vi vill ha möjligheter för kulturföreningar och alla typer av föreningar att träffas och ha bra lokaler. Och tyvärr i somras så brann ju Brages väg här borta, gårdshuset där brann ju ner och det var en del föreningar som blev hemlösa. Då har man faktiskt hjälpt åt från medborgarkontoret och fixat en del lokaler och man har också från APF och Folkets hus här hjälpt till och försökt få in verksamheten i andra lokaler och det är jättebra. Det tror vi, så måste vi göra, vi måste hjälpas åt mycket mer och vi måste hitta de här länkarna mellan kommunen och för föreningslivet för att det ska bli bra. Föreningslivet har också en viktig uppgift när det gäller integration. Väldigt många som är aktiva i föreningslivet hör också i andra länder. Och vi tillsammans i hela Botkyrka som är en kommun har mycket att lära av varandra. Och därför är det viktigt att man också ser föreningarnas möjligheter att växa i hela Botkyrka, både i södra och i norra Botkyrka. Att de föreningar som har verksamhet i båda kommundelarna kanske skulle kunna få ett extra bidrag. Det är ganska intressant här nu. Varje fråga som vi får här i princip, de som sitter till vänster om mig skyller på den borgerliga regeringen, har ni märkt det? Det är den borgerliga regeringen som nu går in i kommunala frågor och stänger ner föreningar och stänger ner föreningshus. Ta föreningshuset nere i Alby som kallades för Rotemannen förr i tiden, som nu kallas för Utopia. Där skulle alla Albys föreningar få plats och få sitt eget rum. Men istället så kom Cirkus Cirkör dit och en del andra upplevelsenäringar och alla föreningar fick flytta därifrån. Och nu har de inga lokaler att vara i. Så viktiga är ni föreningar för den här majoriteten som finns i Botkyrka nu. I 16 år utan avbrott
har de här personerna suttit och styrt Botkyrka och byggt upp ett blomstrande föreningsliv som ni inte tycker är blomstrande. Det är ganska märkligt egentligen att man inte reagerar och sätter de här personerna åt sidan några år och försöker pröva någonting annat, och det är det vi föreslår. Jag vet att föreningarna är jätteviktiga för Botkyrka, och jag väntar bara på chansen att få visa att vi inom alliansen på ett mycket, mycket bättre sätt kan vara sammanfattade av föreningarna. Tack! Ja, jag bara sammanfattar vad de andra har sagt, och då det är klart att de har regerat i 16 år minst, och ni som förening, ni klagar vad de har gjort. De har inte gjort någonting som är bra. De säger att de ska öka och bidrag de ska göra, men vi har inte sett någonting. Ni säger själva att de har minskat eller de har dragit ner vissa verksamhet. Men rösta på alliansen, ni får se. Det ska bli blomstrande föreningar här i den här Botkyrka. För er, det är välfärd också. Det är någonting som bidrar till demokrati. Det är någonting som gör att valfrihet och folk kan säga. För er, det är någonting som är viktigt i vår politik. Tack, Stefan. Som jag sa tidigare, jag sitter idag på kulturfritidsnämnden i kommunen. Jag ser vilka prioriteringar som majoriteten i den här kommunen gör. Och jag kan helt ärligt säga till er, tyvärr, så kan jag säga, det är inte er som de prioriterar. Det är nog alltid någon annan. Så här är det. Jag slått i nämnd efter nämnd för att det ska satsas mer på föreningslivet. För det är ni som är en del av kärnan i samhället. Det är ni som är själva samhället. Tillsammans bygger vi Botkyrka till den blomstrande kommun som vi har potential att göra. Vilka sätter stopp för det? Inte är jag i alla fall. Inte är mina allianskamrater. Det är de som styr i kommunen. Det är Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet som gång efter gång satsar mer pengar på konsthallen, mer pengar på cirkusutför och mindre pengar på föreningslivet varje år. Det är inte modernt. Från föreningslivet, för det var ganska nyligen som jag engagerade mig partipolitiskt. För mig är nästan alla frågor i samhället politiska på något sätt. Därför allting som vi väljer, valet vi gör varje dag och det engagemang som vi visar i samhället är politik. Det är vi tillsammans som skapar de värderingar som vi vill se i samhället. Och därför är föreningslivet helt grundläggande när man bygger ett demokratiskt samhälle. Jag kan bara hålla med mina kära allianskollegor och säga givetvis har föreningen en jätteviktig roll att spela. Både för våra ungdomar, men hela vägen upp. Från det att man är jätteliten och föds in i aktiviteter, danserna vi ser här, maten man lagar tillsammans, mycket utbildningen, all den demokratiutveckling som sker här och kulturen. Så jättebra, det är superkul att vara här. Lite kort om kommunens ekonomi. Alla som jobbar, arbetar, betalar skatt i kommunen. Trots detta räcker det inte till allt. Skatteintäkterna räcker bara till 75% av omkostnaderna. Drygt 700 miljoner betalas av andra skattebetalare i andra kommuner för att hålla kommunens ekonomi flytande. Dessutom ökar kommunens skuldbörda. Det är nu uppe i 2000 miljoner kronor. Vad har vi för val som politiker att göra då? Jo, vi säger nej till nöjespark, vi säger nej till cirkus i kör. För att det ska bli pengar över till de viktiga föreningsrörelserna.